den viktigaste skillnaden tror jag kommer att bli att det kommer att vara ett separat våningsplan där vi tar emot patienterna, där samtalsrummen ligger, som är skilt då från det administrativa arbetet. Vad betyder det för patienterna att ta sig emot så här då i de här rummen istället för att gå till någons arbetsrum kanske som annars? Mm. Jag tror att det kan upplevas som mera professionellt, att det är en mera standardiserad och lite neutral miljö, att det blir mer fokus på behandlingsarbetet som man ska göra där. Vad säger du, Diana, om det ur patientens perspektiv? Mm. Det finns ju ingenting som distraherar patienten och det blir mer fokus på mötet här och nu. Ja, och jag tänker också att det ökar ju tryggheten för patienten, att det inte ligger massor av grejer på skrivbordet som kanske är personliga saker. Och det blir ett snyggt och välstädat rum. De här rummen kommer att ha väggskärmar där man kan visa journalen eller annat och dokumentera tillsammans med patienten som ett sätt att öka delaktigheten. Hur ser ni på den utvecklingen? Jag ser det som en ganska naturlig följd av att patienterna kan läsa sin egen journal på nätet numera på de flesta ställen. Att de är mer delaktiga i sin vård och att det här också blir, tycker jag, i behandlingsarbetet som ett sätt att stämma av och sammanfatta vad man kommit överens om och vad vi har för ansvar för att fortsätta arbete tillsammans. En tydlig skillnad är att man behöver förbereda sig på ett helt annat sätt, eller jag behöver i alla fall göra det, och jag måste ha med mig saker som jag tidigare bara kunnat ta ur en låda eller ur en pärm eller så. Och det tänker jag i förlängningen är någonting bra, att man har lite tydligare struktur och förbereder sig i arbetet. Ett syfte med psykiatrins kvarter är ökad samverkan mellan olika enheter inom psykiatrin jämfört med idag. Att alla finns i samma hus i princip då. Vad tror ni om det? Har ni hunnit tänka på hur ni skulle vilja utveckla det? Mm, absolut. Man har ju lättare att ta kontakt med andra enheter på psykiatrin. Som idag är det ett fysiskt avstånd mellan våran mottagning och andra mottagningar, och sitter vi nära varandra så tror jag att det kommer underlätta allt från konsultationer till remisser som ska skickas, och så kan man komma till också snabbare beslut, tror jag.